I en samtid där både sexistiska skämt och kvinnobröst är haram publicerade Paolo Roberto ett normbrytande skämt på sitt Instagramkonto. Typ, tuttade beviset på att män kan fokusera på två saker samtidigt. Feministiskt initiativs partiledare Gudrun Schyman kommenterar med orden: "Det är ju rent ut sagt för jävligt att man lägger ut en sån grej. Det är ju ännu värre om det är många män som skrattar åt det." Men man behöver inte ens skratta. Det räcker att försvara Paolo Robertos rätt att publicera vad han vill för att det ska få konsekvenser. Från SVT Nyheter. Abdirham Mohammed Ahmed, 17, skrev en debattartikel på SVT Opinion om att feminister borde fokusera på viktigare problem än Paolo Robertos bröstskämt. Samma kväll fick han sparken från styrelsen i Feministiskt initiativs ungdomsförbund. Jag blev häpen. Jag trodde att man kunde stå för jämställdhet och individers rätt att uttrycka sig fritt samtidigt, säger han. Paolo Roberto är en fri man och jag försvarar Gudrun Schymans rätt att förfära sig över det. Att ord bemöts med ord är rimligt. Samtidigt har jag själv inga intentioner att låta någon annan bestämma vad jag ska skratta åt eller ens tro att man ska härleda mina värderingar från min humor. Är det någonting som vi behöver så är det färre regler, mindre politik och mindre symbolik kopplade till kvinnobröst.